Om Marcusfestivalen, ja, men det gillar vi. Den så kallade Rysslandsutredningen är ju klar och flera detaljer har blivit kända. Vad är det som har framkommit nu, Marcus? Båda sidor kan man säga firar just nu framför. Hej allesammans! Underbart att ni följer mig i politikens spännande värld här på YouTube. Nu ska vi göra en stor satsning så att ni bland annat kommer få alla klipp mycket snabbare än tidigare. Samtliga klipp om mig kommer samlas på en och samma sida. Ni kommer få klippen snabbare. Ni kan läsa fördjupad information om mig och det blir mer saker på den här sidan framöver. Därmed kommer det heller inte att publiceras fler klipp om mig på YouTube. Istället ska ni gå in på tv4play.se/Marcus. Och jag stavar Marcus med C. Det kanske ni känner till. Så för att se klart på det här klippet som ni såg på alldeles nyss. Och för att se alla andra klipp med mig i framtiden och massa extra material. Så är det nu en ny sida som gäller. tv4play.se/Marcus. Tack för att ni kollade. Hej då!